där, känns som Monster Jesus Falk. Och ja, vad ni ser idag, en ny liten, inte en bättre video som jag tänkte precis brukar säga. Idag är vi inne återigen på Hellcase. Vill ni se mer Hellcase-video så tumma upp. Kan vi få 2000 likes på den här videon, hade varit riktigt, riktigt nice. Men i alla fall idag har vi fått $400 med och öppna lite lådor med. Så jag tänkte, why not, vi bara gör det direkt. Och jag har med boysen i Skype, ni kan väl typ vinka nu. Ja. Sen har vi fina apan här uppe. Men i alla fall, som ni såg där så har jag med mina boys. Det är Brolla, Matrix, Neve och Toro. Så i alla fall, vi bara tänkte öppna lite lådor. Okej, boys, vilka ska vi börja öppna med? Vad finns det för några? Vi kommer, ni ska kolla på vinnen också. Vi kommer öppna en diamond sist. Men vi har $200 innan det. Så vi tänkte bara hoppa. Vet du vad, vi skiter, vi kör. Vi börjar med den här. $14, let's go. Kom igen, tänk om vi skulle få en snitt. Kom igen, hype. Kom igen. Nej. Vad ska vi öppna, vi öppnar den här Savage. Okej, let's go, kom igen då. Ge mig något bra. En kniv. Ja, det där är back. Fan vad back vi går. Det är inget bra. Vänta, chicken, vi testar den här chicken. Oh, chicken, ja, den är bra. Vi kan få handskar. Let's go, kom igen nu. Jag kollar först, Bad Mystic. Manowar. Kill confirmed, kollar. Manowar. Hej, applåd boys, applåd. Hej. Men vi testar igen, den här lådan gillade jag som fan. Eller vad säger ni gubbar, den här var fan nice. Ge mig något bra, kom igen nu. Handskar. Oh, det där är profit. Ja. Oh, let's go, vet ni vad, jag säljer den, och så öppnar jag en till. Den här lådan gillade jag som tusan. Förlåt om jag bara, han gillar den. Jag gillar den, kom igen nu. Jag ska få handskar, let's go. Nej, vulkan. Okej, det där var bak. Eller? Oh. What? Faktiskt nu, vad händer? Oh. Vad händer? Oh. Ja, vi kommer bara fortsätta med det. Vi är $3 profit out här. Kom igen nu. Ge mig handskar. Oh, okay. Kom igen nu. Faktiskt nu, jag blir dig. Back. Men alltså, vi har typ inte gott back. Så vi kör, nej, okej. Vi kör den här Bad Santa, jag har inte öppnat dem här. Här kan man få lite såhär nice, här kan man få riktigt nice. Fast kniv då. Kniven är jättelåg procent alltså. Ja, det där är back. Det där är jättemycket back. Oj. Det där är jättemycket back. Men vi öppnar den till, vi måste tro på den. Så ge mig något bra, ge mig en kniv. Jag tror Asma var så. Asma. Ja, det där är profit, det är profit, men det är... Vi behåller den, vi gör bara det, så vi har någonting kvar lite. Okej, premium. Kom igen nu, grabbar! Okej, boys, vad ska jag öppna med? Pungen. Hehehe. Öppna med pungen. Oj. Han gör det. Klick. Det är luck. Okej, ge mig något bra. Pung, kula. Jag hatar mitt liv. Jag säljer den här till. Öppna en cobble case. Ja, men jag säljer den här och öppnar en till. Det där får inte hända. Okej, ge mig något bra nu. $35 case. Ge mig en halv. En Dragon Lord hade suttit fint. Åh, Blaze hade den stannat på. Alltså, vi går ju så mycket back. Jag tycker vi behåller den där. Vi går för mycket back. Vänta. Den här chicken. Nej, vi kör chicken. Den här har faktiskt gått bra. Den här har gett oss ganska tur. Ge han Manowar. Ge mig bra, kom igen. Varför Manowar? Okej, det där är profit, $30. Nej, jag säljer den. Kolla, jag säljer det. Den här lådan är grym. Kom igen nu, vi har gott profit. Handskar. Gloves. Factory nu då, kom igen då. RIP. Och just det, jag glömde säga, vill ni ha lite gratis coins att betta med, tryck på det här plusset och skriv in koden Falken, så får ni gratis coins att betta med. Länk finns ner i beskrivningen, det är bara att checka. Skriv in koden Falken så får ni gratis mynt och bättre med. Nice. Höger. Okej, convert. Det här alltså det är nice, men alltså man får oftast bajs. Men vi testar. Nej, du får nog bra. Oh, det där är ja. Ja. Matrix, va? Och vi säljer den och kör en till. $7, let's go. Kom igen nu. Ge mig något bra. Okej.
Let's do this. Dranglar då. Det där är profit. Okej, vi går små profit upp. Vi bygger oss upp, Okej, vi öppnar en till sån här. För jag tycker att man är jättetråkig. Alltså man får helt okej, men jag vill liksom ha boom. Jag vill ha dyra saker. Det där är jag jätteback. Boom. Nice. Den här har gått bäst. Den här. Ja, den där. Den har gått profit. Alltså, gloves. Va? Gloves, kom igen. Jag tror på gloves. Okej, vi kyfsar på det. Vet du vad, vi spar den. Vi kollar vad som händer sen. Okej, vi öppnar en fade. Vi öppnar en fade, kolla vad som händer. Jag fick en gutt fade förut. Ja, men det var på en annan sida. Men jag tror jag bara kommer få skit riktigt bajs. Oh my god! Shit, va? Hur är den här värd $6? Jag säljer den direkt. Det är overpower. Och vi testar en till sån här. Jag känns den här fade-lådan, den är inte så jävla bra. Karambit fade. Tycker jag. Tänk så ser man en karra fade. Nej, men det är inte snälla. Börja över hypad alltså. Okej, men vi går över till... Jag har den än. Har den? Case, eller har den? Fast den här får man bara bajs. Det här, jag kan bara bevisa, alltså man får bara sånt här. Skit, riktigt skit. Men nu ska vi tänka positivt. Men vi tänker positivt och vi kommer få kniv. Kolla, vi får kniv. Alltså jag gillar att det bara är kniv. Jag gillar att det bara är kniv, alltså bara. Den. Har jag råd då? Nej, jag måste sälja en till. Nu har du råd, tror jag. Okej, jag ska öppna en knivlåda. Och jag har öppnat sån här knivlåda, men jag kan garantera, jag kan lova nu innan nu att vi kommer få typ en gut knife for a steel pad. Nej, men det är skit i er, jag gör det här för er skull. Gå in på sidan, gratis coins falken, och nu tänkte jag öppna den här. Och sen direkt efter jag öppnat den så tänkte jag öppna en diamond case för $200 och hoppas på att vi får drag lore. Så vi kör, knivlåda, ge mig något bra. Ge mig inte en gut knife, bara inte en gut knife. Inte en gut knife. Oj. Okej, okay. det är inte ens back. Vänta, vad kostar lådan? Jo, det är det, 85. Jo, det är back 10. $10, okej, okay, men vi lever ju. Kör är bra då. $200! Jag vill att alla bara är tysta för ni snackar för okay. Mycket. Okej. Hey! Let's go! En dragon, kom igen! Den åtta, då är jag fan klar. Ja! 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 Let's go! Jag tänker sälja den här. $340. Boom. Jag tänker göra det igen. Jag klickar. Boom. What the fuck? Okej, okay. Boom. Let's go! Får jag hype, boys? Får jag hype? Kom igen, Jag tror på det. Nej, profit, det är profit. Rolla vad han ljuger då. Ta new knife, du har råd med. Okej, det var inte för dåligt. Okej, helt okej. Ska jag ta new knives? Okej, armbågen. Kom igen nu då, ge mig något bra. Kom igen nu. Karambit lore. Det där är jättemycket. Det där var mer back än förväntat. Okej, okay, jag har tagit avslut. Jag ska sälja båda de här. Sälj. Okej. Okay. Sälj. Okej. Okay. Och sen sälj. Boom. Den glockfaden. Nej, glockfaden var värt så mycket. Tyst. Ni snackar, alltså jag... Okej, okay, ni har $200 till. Jag gör det här bara för den här videon. Jag ska få en haul. Eller en medusa. Eller en ranglor. Sen är jag nöjd. Så jag vill att ni går in på sidan och använder koden Falken för lite gratis coins att betta med. Länk finns ner i beskrivningen. Ge mig en dragon roar. Ge mig bara en. Och jag vill inte få en hot rod nu. Då blir jag jätteledsen. Kom igen då, ge mig något bra. Snälla, inte en hot rod. Snälla. Ge mig något bra. Inte bästa. Yes. Fan vad gött. Det känns så bra mitt hjärta nu. Det känns så jävla bra. Yes. Jag säljer den. Jag gör det här för det. Och ni pushar mig för mycket. Jag tänker öppna glove case. Det är jätteonödigt egentligen. Men jag gör det bara för er. Jag gör det. Ge mig bara
okej, över 150 dollar, då är jag nöjd. Då är jag faktiskt nöjd. Snälla, snälla, puss. Ge mig något bra, kom igen nu då. Ge mig något bra. Kom igen. Nej, bara... Den här mycket tror jag. Ja, den. Nej. Battlescard, alltså vad. Alltså, vad ska jag ha battlescard? Jag säljer de här. Vem fan vill ha, vem vill ha handskar? Nu kör vi New Knives. Och nu hoppas vi på att vi kommer få lore. Inte, alltså får jag någonting för, okej. Ge mig det bra. Jag pussar för att det ska bli tur. Varför blir det sådär? Okej, let's go. Kom igen nu då. Terramic lore. Ge mig det bara. Kom igen nu. Let's go. Det var allt för videon. Vill ni se mer såna här videos, glöm inte tumme upp. För den här videon 2500 likes kommer jag göra mer inom kort. Gå in på sidan, använd koden Falken för lite gratis coins att betta med. Men i alla fall, det var allt för videon. Vi gick profit, men boysen pushar mig, så jag rippar allt. Men ni får bra, så ses vi i nästa video. Ha det gött, tjoo.